Jag heter Britta Berglund och är en samlare. Jag var väl i 10-årsåldern, kanske tidigare före det. Och jag kommer från en riktigt samlande familj. Och då ville jag också samla på någonting. Någonting som ingen annan i familjen samlade på. För liksom allting annat var redan upptaget. Och då blev det plastpåsar. I olika tidsepoker så framförs ju budskap på olika sätt och det finns olika normer och sätt att se på saker och ting. Och där kan man bland annat se på de här systembolagspåsarna med deras budskap. Det är ju inte alls samma budskap på dem idag. Då sa jag till min man det att de här plastpåsarna, undrar om jag inte skulle ta och göra mig av med dem. Men jag kan inte bara slänga dem rakt av. De måste komma till någon nytta eller glädje någonstans. Så först tänkte vi att sälja dem då. Sen kontaktade vi er då. Och, för jag tyckte att det var mycket roligare om allmänheten skulle få se dem. För de väcker mycket ha-minnen hos mig. Och jag tror de gör det hos andra också. Idag samlar vi på gamla veterantraktorer. Vi har 10 just nu. Från 40-talet och framåt. Hur många har ni plats för? Några till.